Hej och välkommen till en ny video. I dagens video så delar jag med mig av mina loppisfynd igen. Hoppas att ni tycker om de videoserna. Jag älskar ju att gå på loppis och jag tänkte att jag delar med mig här vad jag hittar. Jag vet att det är en del som uppskattar det. Men vi kan börja med de här två små ramarna. Kolla vad söta. De här är ju verkligen jättesöta i brunt. Och de här kostade 10 kronor styck. Och min första tanke var att man kan använda dem som de är. Men sen så kan jag också limma fast dem eftersom de har en platt baksida. Kan jag limma fast dem på en tavla, ha ett fint fotografi i, antingen behålla ramen som den är eller inka in den. Eller vaxa in den eller någonting annat. Superfina. Och sen så hittade jag också två såna här skrivböcker. Jag tyckte de här var superfina. Blommiga i blått och gult och det är liksom linjerat. Och skrivpapper och block går ju åt jämnt tycker jag. Jag lägger det där. Och sen så hittade jag bokmärken faktiskt. Och jag ska ju inte använda det här till mitt skapande, utan jag sparar och samlar på bokmärken. Och jag hittade mina egna bokmärken för några månader sedan. Och jag blev så glad så att jag grät. Alltså jag har längtat och jag har väntat på den dagen jag ska hitta dem, för jag var så rädd att de hade försvunnit i en flytt. Men jag hittade dem och jag gick igenom dem och ja, det var så roligt. Och de här bokmärkena är väldigt gamla. Det är hennes gamla bokmärken. Det är en kvinna som vi far till varje år som har en loppis, och det är där jag har hittat de här grejerna. Och hon är helt underbar, så gullig. Och den här gången hade hon återigen stoppat undan en påse med grejer till mig. Och en liten ask med grejer som jag ska visa alldeles strax. Som hon tänkte att jag då kunde använda i mitt skapande. Så jag är så glad för henne. Alltså, vi har lärt känna varandra för att vi har åkt dit. Så härlig kvinna. Men i alla fall, hennes gamla bokmärken och hennes barns gamla bokmärken. Och det jag tycker är så tråkigt är att de flesta barn nu för tiden, i alla fall de jag har omkring mig, uppskattar inte riktigt sånt här längre. Men jag tycker att det är jätteroligt. Så att jag köpte då ett gäng och ni ser här änglar. Det är 40 stycken för 5 kronor. Och det var verkligen som hittat. För bokmärken är väldigt dyra faktiskt. Och sen så har vi de här. Jag tänker att jag går inte igenom allihopa, utan ni ser här ungefär. Så att det var ungefär 5 kronor per påse. Och här har vi också en jättestor ängel, andra änglar och sen det här. Den här tycker jag var jättefin. Så, eftersom mina bokmärksalbum är fulla, jag hittade, jag tror det var 7 stycken, helt galet, som jag har haft sedan jag var liten. Och jag är en sån här som har sparat de flesta leksaker och varit rädd om dem, för att jag har väl alltid varit så, tror jag, hela mitt liv. Rädd om mina saker, vill ha ordning och reda och liksom veta vart jag har, så att jag har kvar i stort sett alla mina, eller jag har kvar alla mina barbisar sedan jag var liten. Alla detaljer, alla tillbehör, alltså allting har jag kvar till kök och vardagsrum. Och ja, jag är så glad för det idag. Och det är mina föräldrar, det är dem, man får ju tacka dem. För det är de som har fått mig att vara rädd om det och verkligen säga att du vill ju spara det här tills du blir gammal. Och nu är vi där, nu har man blivit gammal. Nej, men då köpte jag i alla fall ett album. Och man kan ju säga vad man vill om det här. Det kanske inte är jättebra att stoppa dem i så här gamla bokmärksalbum. Men jag tänker att bättre det än att de ligger i plastfickor sådär. Så att jag kan bläddra och kolla på dem. Och mina bokmärksalbum, de har hållit jättebra. Både bokmärkena och albumen har inte sett någonting alls. Så att jag hoppas att det är en bra idé. Men jag köpte i alla fall det här för 10 kronor tror jag. Ja, 10 kronor. Och sen så hittade min mamma den här boken till mig. Det var nog inte på samma ställe, utan vi åkte på två ställen där. De hade liksom som en, vad ska man säga, gårdsloppis. Så det var flera hus som hade loppis. Och på det stället så är den här loppisen med den här kvinnan. Så det här är från en annan av de där loppiserna. Men den här boken, och den har jättefina färgstarka sidor så här. Så om man vill kan man riva ut dem och använda dem i art journaling eller så. Eller så kan man bara bli inspirerad. Jag älskar ju inredning också. Så att jag har så svårt att riva i såna här. Jag tycker de är så fina. Och det är verkligen färger i den här. De är så fina. Man kan ju bli inspirerad om man till exempel ska färglägga med akvarellfärg eller någonting. Superkul. Men det här blev jag jätteglad över. Här hittade jag hos den här kvinnan kardalbum. Och jag tänkte, vad är det här för någonting då? Och det här var typ perfekt för mina ATC-kort. Ni ser att jag har stoppat ner dem redan. Jag kan visa en ficka här som är lös, som man ser bättre.
här. Det är ju såna här plastfickor som liksom sitter i ditt album. Och ofta såna här tycker jag är ju för större, fotografier och annat. I alla fall vad jag har hittat. Eller för små. Men det här har varit perfekt för ATC-kort, så jag är så glad för de här. Ni ser här, nu har jag gjort ordning så att i den här pärmen så har jag bara ATC-kort som jag har gjort i Ludvika-utmaningarna som jag har. Så den har jag 3 och de kostade 10 kronor styck, tyckte jag var som hittat. Så jag köpte 3 stycken till. Så då kan jag fylla dem också med ATC-kort. Superglad för det. Och sen hörni så kommer vi till den här påsen. Jag tänkte att jag skulle redigera så lite som möjligt. Jag tänker att jag lägger upp det här lite snabbt. Så att de här videorna kan komma upp så fort som möjligt. Kan ni se nu vad jag lägger fram. Det här hittade jag hos den här kvinnan. Hon har allt möjligt i sin... Det är liksom som ett hus som hon har på sin gård med loppis i. Alltså det är så kul. Hon är öppet då på somrarna. Så det här var det jag hittade där. Först och främst så hittade jag en sån här fickspegel. Och jag tänker att det kan vara roligt att dekorera med flufflim och ge bort till någon eller ha den själv. Sen så hittade jag också den här fina Uddevalla 10 motiv i färg. Och det är ju från en sån här pappersaffär då. Och jag älskar det här gamla pappret. Men de ser ut så här. Och jag tänker att det kan vara roligt att kanske ha på någon junk journal eller på någon art journal sida eller någonting. Alltså lite vintage-stil då på det. Här så har vi i alla fall rosetter. Då ska vi åt det här hållet. En påse med lila rosetter. Och jag tänker att den här lilla piggen, den är ganska vass. Men den här piggen kan man ju bara knipsa bort. Då får man ju en platt baksida. Och sen så hittade jag det här söta magnetäpplet. Och jag tänker att det blir perfekt på en hösttavla. Och jag ska visa några grejer till så vi har kvar den. Så får ni bara tänka er in hur jag tänker. Sen så hittade jag en till, det här är en spegel. Och jag tänker att här kan man också dekorera. Det är jättehärligt tycker jag med återbruk istället för att köpa helt nytt. Så kan man bara dekorera den här och så ge bort den som en present. Med härliga flufflimsfärger och sen lite flats. Perfekt present. Och sen en liten sko. Titta vad gullig. Den kostar 1 krona, tog väl 1 krona för det här tror jag. Och sen så hittade jag lite olika pärlor. Vi kan ta de här lila först. Här har vi, det är 30 stycken här i står det. Det är fjärilar, hoppas att det framgår där. Där ser ni. Så 2 påsar med lila fjärilar. Och de var jättefina tycker jag. Och väldigt små. Passar ju perfekt både på flufflims projekt men också på tavlor och kort. Så. Och sen lite blå pärlor och de här jättefina pärlorna. Och här är lite mörkblått, lite havsblå. Och sen så har vi bead här så vi har liksom ljusblå. Och sen så lite olika broscher. Kan man alltid hitta hos henne. Hittat ett jättefint hjärta. En dam eller kvinna. Och sedan så har vi en snöflinga. Och det blir perfekt på någon sån här jultavla eller någonting. Jättekul. Och sen naturligtvis lite klämmor. De här är ju perfekta om man vill öppna upp sin art journal och inte vill att sidorna ska spreta. Och sedan så är de ju så söta de ser ut så här tycker jag. Men jag köpte den här också. Det är alltid bra med klämmor. Och sen så köpte jag 2 stycken såna här. Det är 50 stycken i varje. Och det är svarta pärlor. För jag har inte så mycket svart. Det är inte riktigt min färg. Men jag tänker att det kan vara viktigt att ha om man ska göra något armband eller någonting till någon. Jag har något i åtanke nämligen. Och sen så köpte jag också den här broschen. Den här tyckte jag var jättefin. Och den glittrar så himla fint också. Perfekt också på någon sån här julprojekt, jultavla. Och sen så kom hon med den här lilla asken och så sa hon, ska du kolla igenom det här och se om det är någonting du behöver till ditt skapande? Och det är ju gamla trasiga örhängesdetaljer och det är pärlor och det är lite allt möjligt. Jag har gått igenom den här och det är så gulliga grejer. Vi kan se här, titta vad söt den här var. Fjärilen. Och så är det vita pärlor och det är lite såna här roliga strukturer som man kan ha. På olika tavlor och sådär. Perfekt. Här har vi ett löv till exempel. Jag är så glad att de sparar sånt här till mig. Det är verkligen skräp kanske för andra. Men för mig är det ju guld. Så glad. Och då kan vi också gå in på den här påsen som jag fick. Jag kan inte ta fram hela påsen. Men jag tar fram en grej.
Hon kom ju fram med en påse och sa, tror du att du kan göra någonting av det här? Och jag bara, ja. Så jag fick den här fina kransen. Och den är faktiskt fin som den är. Men jag tänker att man kan pilla bort de här bärerna liksom i silver och kottar. Och lite sån här gulddetaljer och lite så. Och sen så kan man använda det på tavlor. Perfekt till det. Vi lägger den där. Men här ska ni få se vad det jag menar med äpplet. Om jag kan få fram bladet som har fastnat på sen. Oj. Alldeles strax hörni. Titta in den här kransen alltså. Och det är väl ingenting jag skulle ha haft framme så. Så jag tänker att det blir perfekt för att på dollar hittade jag såna här. Men de skavde något så otroligt. Bara man tog i dem så försvann liksom. Det vart liksom, jag vet inte vad det var för material. Om det var frigolit eller något. Men det bara ramlade av. Katterna ville gärna äta på det och allting. Så det var inget kul. Men de här är stenhårda. Så det här blir perfekt att bara knipsa av. Så man liksom har en grenkvist så här. Med olika såna här röda. Och tänkte då på en hösttavla. Tänkte de här. Det är väl som lingon eller så bär. Och sen de här. Nu kommer det lite somriga blommor här också. Men det är de här jag tänker att vi ska fokusera på. Titta in de här. Va? Är inte de här vackra? Och tänk dig då tillsammans med höstfärger. Det här. Äpplet. Vad tror ni om den idén? Jag tror att det kan bli perfekt faktiskt. Så jag är så glad för den här gelangen med de här höstlövena. Och sen de här fina blommorna. Och här blir det perfekt att knipsa av och använda blad. För det använder jag ofta på mina projekt. Och sen de här blommorna är jättefina att knipsa av. Titta om man har en sån här på en tavla. Va? Alltså återbruk är helt magiskt. Och sen så var det en sak till. Den visade jag aldrig på TikTok för att jag glömde bort det. Eller den, den filmen följde inte med. Men jag fick en sån här också. Och här har vi också fina kottar. Och jag tänker att här blir det kanske svårt att, man kan kanske slita bort dem. Men jag vet inte om jag vill det riktigt. Men man skulle kunna knipsa av det här bandet. Och så använda den här tillsammans på tavlan liksom. För här har vi lite kottar och lite sånt som är höstigt. Och sen är det en rund. Och sen är det ett hjärta här nere. Va? Jag är jätteglad för det här. Och är så tacksam för den här kvinnan som letar fram grejer till mig. Som hon tänker att det här är ingenting som hon vill ha. Eller någon annan vill ha. Och då frågar hon mig. Jag är så glad. Så tack snälla om du tittar på den här videon. Men det var allt för den här videon. Hoppas att du kikar in på nästa loppisvideo. Och nästa video jag lägger upp. Ha det bra så länge så hörs vi. Hejdå.